Vad drömmer du? Va? Men det är bara klockan, jag har försovit mig. Nej. Klockan är bara 6:30. Va? Vad är det? Varför iakttar du mig så här? Vi har 10 minuter på oss. Och fortsätta med det du drömde om. Alltså jag är helt slut nu för tiden. Det måste vara vitaminbrist eller någonting sånt där. Åh, förlåt. Hej, vad är det? Hej. Varsågoda. Och vad har vi gjort för att förtjäna det här nu då? Jag tänkte ni kunde behöva lite uppmuntran. Det är många föräldrar som krisar när barnen flyttar hemifrån. Jag krisar inte. Snart kan ni hålla på helt ostört på morgnarna. Akta på rickan. Dessutom är det 19:e bröllopsdag. Mormor trodde ni skulle glömma bort det. Men klockan har stannat, Simon. Är du verkligen 19 år? Kör du mina grejer som du lovar? Visst, hej då. Hörru, vi kanske ska ut och käka lite ikväll och fira lite. Förlåt att jag glömde. Vi lider väl av vitaminbrist bägge två. Jag kan inte. Mitt sista möte börjar 5:30. Jag har en dragning för delägarna så det blir lite sent. Köp hem lite kinamat. Så kan vi fira hemma. Mm. Puss. Puss. Hej. Hade ni trevligt igår? Jättetrevligt. Det var ju meningen att jag skulle träffa er chef. Ja, han bad mig ta hand med er. Ja. Jag gör stora affärer med ett varv i Finland, fritidsbåtar. Och nu är det så att skattemyndigheten har börjat rota det där. Och på vilket sätt då? Ja, jag har ingen lust att skatta bort alltsammans. Nej, det är ju inte en ovanlig inställning. Det är ju därför vi finns. Mm. Alltså, det handlar om skatteplanering. Ja, vissa fakturor kanske saknar verklighetsunderlag. Man vet ju aldrig kanske riktigt säkert var gränserna går. Nej. Men om det gäller att tänja på gränserna lite mycket så är jag fel person. Det borde min chef ha upplyst dig om. Ja, det kanske han borde ha gjort. Ja, jag hade alls glömt bort ett lunchmöte. Kom igen. Det gäller Olas lunchmöte. Jag skulle behöva ett råd av en kvinna. Ola har den senaste tiden lidit av impotens. Samtidigt har hans övertid ökat. Han är på ett oförskämt gott humör. Ja. Jag tror han är otrogen. Har du pratat med honom? Så länge Ola blånekar går det inte att prata om det. Jag förstår hur du känner dig, men jag kan inte göra något. Otrohet är ju inte ett brott. Tyvärr. Jag vet att han är otrogen. Men jag måste ha bevis som jag kan konfrontera honom med. Jag orkar inte leva i ovisshet. Du behöver inte ha bevis för att skilja dig. Det enda du behöver är din egen övertygelse om att du har rätt. Jag vet inte om jag vill skilja mig. Jag älskar honom. Jag har inte tid, jag har också ett lunchmöte, men jag hoppas att allt ordnar upp sig. Om du vill prata så kan man ringa kvinnojouren. Jag vill inte prata. Jag vill veta om han är otrogen.
Jag är ledsen, men jag är affärsjurist. Jo, vi gör det. Vi är bara människor. Styrelsen har beslutat att skära ner på antalet jurister. Så byrån får nöja sig med en akademikerpraktikant. Det är trist, men ekonomiskt ändå försvarbara i nuläget. Ja, vi kan ju knappast erbjuda dig en praktikantplats, Emma. För det är du både överkvalificerad och så gammal. Jag antar att en lönesänkning inte skulle göra saken bättre. Nej, det hjälper nog inte, Emma. Ja, saken är alltså redan avgjord. Du har naturligtvis rätt till lagstadgad uppsägningstid och ett litet avgångsvederlag. Den där klienten som ni skickade in till mig i morse. Han som ville ha hjälp med vad han kallade för avancerad skatteplanering. Ja, du handlade helt korrekt. Ni ville alltså bli av med mig. Det var därför. Emma. Du tänker med fel hjärnhalva. Var lite logisk. Jag har alltså inget arbete mer. Är det så? Är det så? Va? Nej. Nej, men om du lugnar ner lite, Emma, så vi har lyckats snickra ihop en liten fallskärm här som... Fallskärm. Ta fallskärmen och fäst den runt halsen och hoppa från skatteskrapan, det behöver du. Jag tänker logiskt, men vad tänkte du med när du anställde den där praktikanten? Va? Med arslet? Hon behöver väl bilen, gör hon inte? Hej Simon, det är jag. Hej Emma, vad har hänt oss? Du, jag skulle äta lunch med dig. Vad är det, gråter du? Ja, det har hänt någonting på jobbet. Ja, men Emma, det händer alltid någonting på jobb. Jag har precis fått en ny utredning på halsen. Ett machetemord, jag hinner inte. Är det allvarligt eller? Nej, visst, det var en detalj. Du, går vi ut ikväll som du sa? Men du har ju möte. Nej, det är avbokat. Hör du, ring mig vid 6 så ska jag se om jag kan komma fram. Nu måste jag gå då. Puss på dig. Puss. Glad att du har tagit det samman. Det blir så fel allting. Vi var inte ute efter att såra dig. Jag vill ha ett avgångsvederlag. Jag vill ha representationsvåningen. Den är ju värd... Ja, den är värd mycket.
Men hur mycket är ert rykte värt? Vad ska du med den? Jag ska bo i den. Med Simon? Nej, Simon får inte plats för den är ju liten, eller hur? Ja, den är liten. Ja, säger vi så då. Den passar bra till dig, tycker jag. Ska vi skicka iväg flyttbussen eller? Ja. Nu står den bara och tickar pengar. Har du tittat igenom det här överhuvudtaget ordentligt? Det där är säkert okej. Du brukar vara noggrann. Det handlar inte om att vara noggrann. Det handlar om att dela ett gemensamt liv räknat i möbler. Hörru, det där schabraket får du gärna ta. Jag har aldrig tyckt om den där. Jag trodde du behövde det här schabraket. Jag vill inte ha vår säng. Soffan kan du också ta. Den vill jag inte ha heller. Ja, visst. Så jag ska sitta hemma i en soffa och bli påminn om alla kvällar när du satt framför tvn istället för att prata med mig. Prata med dig. Det går ju för fan att inte prata med dig överhuvudtaget. Ja, visst. Det är väl därför vi skiljer oss. Jag kan inte bara prata. Snälla du, kan du ta det du vill ha här? Ja visst, och sen har du råd att köpa precis vad du vill för nya grejer. Om jag har varit otrogen under hela vårt äktenskap, du har förstått din jävla attityd. Men okej, okej, ja det hände, förstår. Det hände. Jag blev helt dött mellan oss. Och det var mitt fel eller vadå? Vadå fel? Säg som det är! Vad tror du Daniel säger om att du har ihop det med en tjej som är lika gammal som han är? Det bryr jag sig inte om, däremot är han jävligt ledsen över att vi skiljer oss. Skulle du verkligen inte ha något annat? Nej. Jag vill bara ha den här lampan. Det är precis allt jag vill ha. Jag vill börja om på nytt. Har du glömt att du skulle hjälpa mig flytta? Jag har ringt från skolan hela dagen. På kontoret sa de att du hade slutat. Jag har ingen bil. Jag har ingen man. Och på jobbet är jag ersatt av en 20-årig bystrottning. Jag är överkvalificerad, övergammal, övergiven. Du är inte alls övergiven. Jag kunde han komma på idén och bli förälskad igen? 22-årig damfrisörska. Är det verkligen sant att du har fått sparken? Och du har ju faktiskt varit trött på det där rätt länge nu. Du kanske får ett bättre jobb. Nej. I min ålder är det en omöjlighet att få ett nytt jobb enligt Dagens Nyheter. Vi 40-åringar ska snart dö, eller vi står med en fot i pensionen. Jag kommer inte ihåg vad de skriver. Man ska tro på sig själv och starta eget. Om det var faktiskt du själv som ville ha det så här. Och pappa vill känna sig ung. Det är väl ganska rättvist? Nej. Det finns ingen rättvisa. Du blir så deprimerad om rödvin. Vill du inte ha kaffe istället? Nej. Jag vill vara deprimerad. Hej Emma. Ivan Josefsson. Emma. Jaha, Simons fru förstår jag. Före detta som lånat bilen. Stör jag? Nej då, inte alls. Vi står bara och funderar över vad som kan utlösa en sån aggression att man hugger ner sin make med en machete. Kvinnor brukar ju inte vara så aggressiva.
Gubbsjuka kanske? Ja, Simon, det är Stefan som har hand om det här, men det tål att fundera på. Emma är jurist förresten. Dotter till gamle chefsåklagaren i Nacka. Det är så Elfström. Jaha. Ja, honom känner jag och yrkesvägna. Har du gått samma väg? Nej. Jag är affärsjurist. Ja, klokt val. Ja, vi åklagare, vi ödelägger. Splittrar och förstörar vi drabbar. Jag skulle behöva en ny åklagare till min avdelning. Men jag brukar alltid varna unga jurister att de vet vad de ger sig in på. Lycka till. Mm. Jaha, var det någon slags inre tvång som fick dig att nämna pappa? Ja, men vad har han gjort dig egentligen? Jag har aldrig förstått det. Nej. Det kom in en kvinna till mig som ville att jag skulle ta reda på om hennes man har varit otrogen. Mm. Men varför vänder hon sig till dig då? Du är affärsjurist. Jag kände väl igen en syskon själv. Ja, men vadå, otrohet men inget brott. Det finns väl terapeuter, äktenskapsrådgivare. Äktenskapsrådgivare, jag visste inte att det ingick i ditt ordförråd. Hon var upprörd. Hon kanske blir misshandlad. Ja, då skulle du definitivt låta det vara. Sådana här typer är inte att leka med. Nej, du har säkert rätt. Det här är lättkörd men ändå potent. Perfekt balanserad oavsett förarens kroppsstorlek. Elstart, skivbromsar, lättmetallfälgar. Överliggande kamaxlar med 4 ventiler per cylinder. Vadå potent? Urstark, uthållig, sexy. Det är inte en sexpartner jag söker. Nej, vad är du ute efter då? En moped? Något begagnat, inkört. Något som någon har älskat halva sitt liv, fast där potensen inte syns. Åke! Ja? Ta upp 71an, 350. Bra, bra. Ring om du får problem! Det var vänligt av dig att du tog emot mig. Du lät så desperat. Varför kommer du till mig? Jag vill att du skuggar min man en vecka. Om du vill ha din man skuggat så ska du kontakta en detektivbyrå. De står i telefonkatalogen. Sådana människor kan man inte lita på. Då får du ställa honom mot väggen och kräva att få veta. Eller gå till en familjeterapeut. Om jag kan få bevis på att han är otrogen så måste han prata med mig. Då kanske vi kan reda ut det här. Du menar att du kan förlåta honom då? Jag älskar honom. Mm. Jag orkar inte leva så här. Thank you.
gården! Tack för hjälpen. Hörru, varför berättar du att du fått sparken? Det är för jävligt. Oroa dig inte, jag klarar mig. Emma, vad håller du på med för någonting? Är det någon slags försenad pubertal utbrytning? Vad är det med dig? Jag har alltid velat ha en motorcykel. Jag förstår inte att det är farligt. Dessutom kan du få lunginflammation. Det är farligt att leva, Simon. Man kan faktiskt dö. Men du, lova att vänta med honan till det blir lite varmare i alla fall. Du får låna min bil när du vill. Okej. Vill du inte ha te? Nej, tack. Ivan Josefsson som du träffar, som du hörde, så behöver han en åklagaraspirant till första kammaren där han är chef. Han blev väldigt förtjust i dig och undrar om inte du ville byta jobb. Gamlingar och fyllon blir alltid förtjust i mig. Jag har glömt allt, säg det. Jag har glömt allt från notarietiden. Dessutom är det säkert någon 25-åring som redan har fått det där jobbet. Tack i alla fall. Men vad har du emot tanken på att bli åklagare? Men du hörde ju själv han sa, vi ödelägger och förstör. Dessutom knäckte det pappa. Simon. Jag tipsar bara om ett alternativ. Noterat. Är det din katt? Ja, han skriker för att han är kärlekskrank. Han heter Eros. Ja, jag ville bara se om du var hemma. Jag är din nya granne, Emma. Hej. Jag vill inte ha honom längre. Jag står inte ut. Jag har problem med nerverna. Ja, men han som du köpte honom av kanske... Gör mig inte påmind om ungarna. Har du svårt att fatta? Hata män. Varför är du så arg? Jag är inte arg. Jag har varit på Arbetsförmedlingen. Gick du byta jobb? Jag har fått sparken. De behövde en akademikerpraktikant vid utvecklingsfonden i Västerås. Man skulle helst inte vara över 30. Hur lever du inte på A-kasset, hörru? Ägna dig åt dig själv. Och mig. Vår mor-dotter-relation. Hur många gånger har du hälsat på här under de senaste åren? Jag är ju här nu. Ja, just. För att få solterapi, ja. Aj. Ja. Det är ju kristaller där. Stressa för mycket. Dricker för mycket rödvin. Nej, det gör ont för att jag ersätts av yngre årgångar överallt. Att dricka rödvin en gång om dagen, det är bara nyttigt numera. Det gör du ju själv. Ja. Jag kom hit för att vara aggressiv. Det gör ingenting. Häll på det bara, jag är van vid det. Svikna kvinnor har rätt att vara aggressiva. Mamma. Har du inte hört vad jag har sagt? Jag har fått sparken. Tror du inte att det kan komma ut något positivt av det då? Aj!
Jassa, du är en sån du. Hej, du får titta själv. Det var ingen trevlig sysselsättning. Vad kostar det? Ingenting. Hoppas det hjälper. Du är säker på det. Jag måste gå. De misshandlar folk. Han blev helt galen när jag visade videon. Öppna inte. Eva. Fan snälla du öppna. Jag har lugnat ner mig nu. Hallå, kan jag få tala med polisen? Eva, jag vet inte vad det var som hände. Förlåt mig, det kommer aldrig hända mer. Du vet, jag älskar dig. Eva, jag älskar dig. Bellmansgatan 2766. Hallå? Bellmansgatan 2766 92665. Bellmansgatan 27. Eva! Vad fan? Vi skulle se så här snart. Skulle det inte vara Per Edman? Ja, han blev sjuk. Vad är meningen med att jag ska konfronteras med den åtalade här ute? Är det skrämseltaktik? Nej, men... Med att han inte är häktad så har vi ju ingenting att komma med. Men om du är rädd så ska du vända dig till verkmästaren. Det här kommer alltså bli fråga om trovärdighet. Ord kommer att stå mot ord. Ja, det enda vi har förutom det är fru Derkerts vittnesmål. Jag, Emma Derkert. Lovar och försäkrar på heder och samvete. Lovar och försäkrar på heder och samvete. Att jag ska säga hela sanningen. Att jag ska säga hela sanningen. Och intet förtiga. Och intet förtiga. Tillägga eller förändra. Tillägga eller förändra. Ja, rätten vill alltså påminna dig om att du därmed är belagd med sanningsplikt och att om det efteråt skulle framkomma att du talat osanning så är det straffbart. Varsågod, åklagaren. Ja, kan du med egna ord beskriva vad som hände den här kvällen? Klockan var 00:30 på natten när Eva kom till mig. Hennes man stod då på gatan och bankade på porten. Han hade följt efter henne. Hon blödde ur näsan. Ena ögat var igenmurat. Och när vi senare kom till läkaren så hade hon brutit 2 revben. Jag har redan tagit del av läkarutlåtandet så det kan du lämna därhen.
Ja, varsågod, fortsätt. Ola Laurén lyckades alltså ta sig in i trapphuset? Ja, han var berusad. Mycket aggressiv. Han hotade att slå ihjäl henne om hon anmälde honom. Och han knuffar henne ner. Ska vi hålla oss till brottsrubriceringen som är misshandel? Åklagaren har inte yrkat ansvar för olaga hot. Enligt ditt vittnesmål så såg du fru Laurén knuffas ner för trappen av sin man, stämmer det? Ja, det var då hon knäckte två revben och armen bröts. Men han hotade henne, verkligen, jag hörde det. Men vad jag vill veta nu, det är om du verkligen såg misshandeln av fru Laurén. Hon var redan misshandlad när hon kom till mig. Ja, det är utrett. Men såg du Eva knuffas ner för trappen? Jag hörde det. Han skrek och han svor. Och hon rullar ner för trappan precis i det ögonblicket jag kommer ut genom dörren. Gjorde han någon ansats att förhindra fallet? Nej. Finns det enligt din uppfattning någon möjlighet att Eva kan ha snubblat i trappen? Nej, det tror jag inte på. Men det är inte uteslutet, eller hur? Nej. Det går inte att utesluta. Hej. Hur tycker du att det går där inne? Det vet jag inte. Jag gick när det handlade om kvinnomisshandel. Jag avskyr övervåld på det svaga könet. Vill du ha kaffe? Ja. Tack. Jag har nästan alla dagar. Jag kallas domaren. David är den närmsta väntkästen, men ja, det är bara jag. Jag heter Emma. Jag följer alltid Josefssons mål. Han är liksom bäst. Jag tycker han verkar för snäll. Skenet bedrar. De där kvinnorna med sanna klarar sig ofta. Han där inne var smart nog att skaffa en kvinnlig försvarare. Hoppas målsägaren håller fast vid sin historia. Provocerar hon honom? Det har ingen betydelse i det här fallet. Ja, det skulle inte skada med lite juridisk grundkunskap. Jag är jurist. Jag påstår att min klients ilska var framprovocerad av den här exempellöst fräcka videoupptagningen. Vem som helst kan ju förstå att en örfil i det sammanhanget är en naturlig reaktion. På vilket sätt anser du att videofilmen har med misshandelsåtalet att göra? Den visar att det har funnits skäl till hårda ord och beskyllningar mellan oss. Jag känner mig kränkt av filmen. Kränkningen kanske föranledde knutenhand, alltså ett knytnävsslag? Aldrig i livet, där går gränsen definitivt. Har det förekommit örfilar tidigare? Nej, som vi hörde av Eva så har jag aldrig slagit henne tidigare. Nu frågar jag dig. Och jag svarar nej. Jag är förfärligt ledsen för det här. Ja, det kan jag förstå. Och knuffen är för trappen. Jag vittnet sa jag att du var mycket upprörd. Ja. Jag var upprörd. Eva hade sparkat en stor buckla i min bil. Så jag drog henne ut.
genom dörren för att prata med henne. Och då slocknade trappljuset och så. Ja, hon måste ha fallit. Trampat fel. Ja, hon måste ha trampat fel. Eva har hela tiden hävdat att du knuffar henne ner för trappen. Och personligen så tror jag att det var precis så som det gick till. Ja, du kan ju tro vad du vill, men du kan aldrig bevisa det. Tack, då har jag inga fler frågor. Du. Drar jag. Det här är Eva, det är min man. Eller, ja. Jag är verkligen ledsen att det blev så. Han knuffade mig. Ja. Och så blev han dömd till skyddstillsyn och böter för en örfil och ett slag. Det är för jävligt. Han vill att jag ska komma tillbaka. Vad tänker du göra då? Jag vill inte ha någonting mer med honom att göra. Jag skulle ha kunnat förlåta att han var otrogen. Tack. Du, har du någonstans att bo? Hos mamma. Eva. Stannade när jag som bäst behövde den. Så kallt och så förmodligen så isig för gasen. Varför kunde du inte sagt det? Så att jag visste vad som skulle hända. Ja, men jag var rädd för att den skulle köpa den. Ja, vad ska jag göra nu? Ja. Kolsprit. Va? Kolsprit. Är du irländska? Nej. Håret är färg. Jag blev gråhårig när jag var 23. Det var som en oerhört traumatisk upplevelse. Ja. Kan jag inte bjuda på lite vin? Vad heter du? Jag. Emma. Och du då? Johannes. Är det någon som försöker strypa min katt? Det är inte din katt längre. Du har förverkat rätten till honom. Han är förvisad till badrummet av skäl som du säkert känner till. Jag vill inte att han går till attack mot min älskare. Jag står inte ut längre. Nej, gå. Jag vill att du går in till dig nu. Annars kallar jag på polisen och han finns närmare än du tror. Släppte ut kattfan med flit. Grannen klaga. Nej men herregud, klockan är nästan 5. Hur fan ska jag förklara det här? Du är polis, säg att du var på utryckning. Utryckning? Har du tänkt på det där jag sa om åklagarjobbet? Hej, puss, hej. Hej. Behöver du fortfarande en åklagare? Jag trodde du hade blivit avskräckt av rättegången. Rättvisans tandlöshet, va? Ja, eller min egen kanske. Kom. Tvärtom. Jag vet ju
ju naturligtvis inte om du passar för yrket, men jag är beredd att ge dig chansen. Hej, Olle Bråfeldt. Välkommen hit. Regnet hjälmen. Elisabeth Hansson, kanslist. Välkommen till oss. Var det länge sedan du satt ting? Ja, 50 år minst. Stefan Donati. Ja, Stefan, följer du med fru Derke från mig in på mitt rum? Ja, varsågod. Ja, fru Derkert börjar att gå parallellt med dig, Stefan. Jag är inte fru längre. Det går bra att säga Emma. Ja, ursäkta, det hade jag glömt. Ja, enligt reglerna så är ju prövotiden 9 månader. Men du är ju en erfaren jurist då. Jag tror som sagt inte att det ska bli några problem. Det gäller väl att lära sig rutinerna och de är ganska omfattande på den här myndigheten. Ja, men med dig som ledsagare så kommer det nog att gå bra. Åklagaren som jag jobbar med bad mig hämta bevismaterial. Vill han bli av med det? Men du är ju åklagaren, du är inte springflicka. Grattis till jobbet förresten. Tack, det gäller machetemordet. Ja, du gissar rätt den här gången du var här sist. Det var faktiskt gubbsjuka som du uttryckte det som utlöste det här dråpet. Tanten klöv skallen på sin gubbe och hittade honom i säng med en tonårstjej. Du, jag låter internposten skicka över här. Nej, jag tar med det. Du bara glömmer. Nej, men det är viktigt bevismaterial. Ja, det är du som brukar glömma bort det mesta. Beträffande sist. Nej, idiotiskt. Nyskilda ska inte hoppa i säng med den. Särskilt inte första veckan. Ja, då är du som raggar upp mig. När började du springa på pubbar förresten? Är du sur nu? Nej. Jag är inte sur. Jag är bara förbannad. Hon är så mager. Det kan tyda på att hon en längre tid har lidit av en svår depression. Och mannen är uppenbarligen hennes enda fasta punkt i tillvaron och han sviker. Paragraf 7-undersökningen har i den delen en professionell psykiaters utlåtande. Hon anses frisk. I den står ingenting om depression. En depression som när som helst kan leda över en manisk fas, en psykos. Där hon anser sig ha rätt att stå över lag och all mänsklig hänsyn. Jag antar att du inser att man som åklagare inte kan agera försvarsadvokat i en förhandling. Det är inte vår uppgift att se både vad som talar för och emot en tilltalad. Jo, det är sant. Men jag... Sörjen är ju för fan galen. Hon påstår att alla män skulle må jävligt bra av att få skallen kluven. Om en åtalade är galen eller inte avgör inte du. Ja, jag tänker inte låta en mager jävla skrika från försäkringskassan. Vad för släpp! Släpp! Vi går hem! En rättegång handlar inte om vad som är rätt och fel i stort. Den här mannen var säkert ett svin, kvinnan hade säkert ett helvete. Men i en rättssal finns det ingen större plats för sådana känslor. Måste det finnas. I lunchtid idag ser vi Milan i Härvik på östra Gotland. 115 flyktingar från olika länder som Turkiet, Afghanistan och Irak. Hon berättar att hela hennes familj utlånats av Saddam Husseins kemiska krigsföring. De flesta är kurder, några kommer från Bangladesh. Och 20-tal barn finns med. Ali är 40 dagar gammal. Han har varit på flykt hela sitt korta liv. Nu vilar han ut på ett vandrarhem strax utanför Visby.
Flyktingarna som främst kommer från Irak säger att de betalade $3,000 per person för båtresan. I förrgår blev de ombord i Tallinn. Klockan 3 i morse blev de beordrade. Den här smugglingen är allt mer lokalt organiserad. Det är svårt för svensk polis att stoppa smugglingen. Det är brott som har begås i Tillberg, i Sankt Petersburg, Riga och i Tallinn. Människosmugglarna blivit bödlar också. Ian Hjelm. Emma Darkert. Välkommen. Sitt, sitt. Det har man ju väntat på. Ja, i natt flöt i land några gummiflottar med flyktingar på Gotland. Bland dem fanns ett dött spädbarn. De har också berättat för lokalpolisen där nere att en man dog under överresan. Han dumpades i havet av besättningen. Har kroppen hittats? Nej, men han lär väl flyta i land på någon badstrand i sommar. Vet man varför de dött? Ja, men det är väl inte så jävla svårt att räkna ut. Ouppvärmda lastutrymmen. Och det här fartyget har drivit omkring 3 dygn med något jävla motorfel. Ingen proviant. Du är lika förbannad som vanligt. Jag är inte förbannad. Vet man vem som organiserat resan? Nej. Men vi har våra misstankar här i stan. Ja, flyktingarna ska naturligtvis höras. Ja, Rikskrim får höra dem eftersom det är dödsfall inblandat. De flyger ner redan imorgon. Det är ingen möjlighet för oss att följa med. Det är polisens sak. Vi har varken tid eller pengar. Men det är ingen dum tanke, Stefan. Måste se verkligheten också, inte bara rapporter. Vad annat bra sagt. Ja, vi måste låta känslorna styra oss ibland. Ivan menar. Du har dåligt samvete för våra invandrare. Jag tycker bara inte om när folk blir illa behandlade. Min pappa italienare, han är jävligt tacksam över vad Sverige har gjort för honom. Vad jobbar han med då? Stefano. Han är restaurangägare och det är ingen pizzeria. Nej, det är bra. Jag tycker inte om pizza. Jag läste i tidningarna att det är svårt att få flyktingsmugglarna fällda. Den som betalt smugglarna är i lagens mening medbrottsling. I värsta fall kan vi bli tvingade att åtala även dem. Jag tror de här iranierna förtjänat minst 4 miljoner på sin hantering hittills. De har smugglat flyktingar över Ryssland, Baltikum till Sverige. Stefan Donati. Ja, jag är på terminalen. Ja. Jag förstår. Tack. Rikskrim har personalbrist så de har lånat ut någon buffel från våldet istället. Där är buffeln, det är min före detta man. Kan vi inte byta ut honom? Eller mig?
Där är hon som i sitt barn. Har du fått fram någonting om organisatörerna? Det de eventuellt vet håller de för sig själva. Likadana kolsupar allihop. De vet att de åker ut illa kvickt och de berättar sanningen. Er resa hit var onödig. Ett slöseri med statens medel. My name is Emma Dirk. Do you speak English? I'm working as prosecutor. I heard about your child. I'm so sorry. Min nosbror Taher som bor i Stockholm har betalat $2,500 för hennes räkning i förskott. Och för den lilla bebin. Begravningsbyrån kom upp med en liten kista. Det är bara det att muslimer använder inte det. Jag hjälpte henne med svepningen. Sista farväl. Och det är viktigt att familjen är med. Och nu sitter min nos där alldeles ensam i ett främmande land. Det är trots allt illegalt det de gör. Även om vi krusar för dem. Nej, det är inte brottsligt att fly från krig och etnisk utrensning. Har du en aning om vad de här människorna har gått igenom? Mino var så uttorkad så att hon inte kunde amma. Hennes barn har precis dött av svält. Ja, det som hennes bror har gjort är däremot olagligt. Det gör att vi kan få problem med att få dem att vittna. Rikskrim tar över nu. Smugglingen är uppenbarligen organiserad från Stockholm. Gotland råkar bara vara en lämplig dumpningsplats. Vi är alltid en lämplig dumpningsplats. Tack för mig. Hej. Och som sagt, har du så trevligt på statens bekostnad. Jag betalar för mig. Ytterligare en fördomsfull och stockkonservativ representant för polisen. Om några är fördomsfulla så är det väl åklagaren. Du ska inte yttra dig allt för vidlyftigt om fördomsfullhet. Och vad menar du med det? Du utnyttjar en ung kvinna från en annan kultur. Sun är faktiskt uppvuxen i Märsta. Och är då per definition svenska. Om hon är uppfostrad i Märsta eller i Kina, vad spelar det för roll? Du använder en ung tjej för att känna dig viril. Två saker. För det första tycker jag ålder inte har någon som helst betydelse. Nej, det märks. Och för det andra så råkar jag vara väldigt, väldigt förälskad i henne. God natt. God natt. Förlåt. Godnatt, Stefan. Vi ses imorgon. Godnatt. Tack. Min nog tror att det är ett tecken från Gud att hennes lilla barn dog där ute. Ett straff för någonting hon har gjort. Jag sa till henne att ondskan finns hos de som har utnyttjat hennes belägenhet. Så jag vet inte om hon förstod vad jag sa. Måste koppla av jobbet, Emma. Jag vet, men jag kan inte. Det är kanske bäst att du går nu innan emotionerna tar över. Tycker du om när du har känslor?
blir så ledsen. Bestämma själv när jag ska slappna av, Stefan. Gå nu. Vill du inte hämnas lite? På Simon. Det smälls i dörrar. Ja. Om Stefan och jag smäller i dörrar så är det min ensak nu för tiden. Så allting är okej då? Ja, allting är okej. Gå nu så vi får fortsätta smälla i fred. God natt. Det är bäst jag går. Gå nu. Egentligen är det mot alla principer att åklagaren lägger sig i polisarbetet. Dessutom, vad tror du Sund skulle säga om hon fick veta att vi jobbar ihop? Hon är fruktansvärt svartsjuk. I alla grövre brott är åklagaren förundersökningsledare, så i princip är jag din chef, säger du. Tror du kaxerik jävligt fort? Jag har ingen lust att bli en av dina fördomsfulla åklagare och sitta och prata i telefon med verkligheten. Håll dig till traditionerna så får du behålla jobbet. Lyckligtvis behöver inte jag lyssna till dina råd längre. Jag sa att de spelar fotboll här ute. Brukar du vara med och spela fotboll då? Gammal. Jag med. Du gillar fotboll? Ja. Har du hittat någon lag i Sverige som du håller på då? AIK. AIK. Du där själv? Bayern. Bayern. Djurgården. Som är nog din syster. Ja, lilla syster. Och du har hjälpt henne att komma hit till Sverige? Jag har inte tillstånd. Inte få asyl. I 11 månader bor här i förlängningen. I have done nothing. Vi har inte kommit hit för att anklaga dig för något. Vi vill bara veta hur du har hjälpt henne att komma hit. Och vilka fler som har hjälpt till med resan. De ringer hotar. De vet vad min fru och mina barn är. Hörru, är du rädd för någonting eller? Vem är det som ringer och hotar? Är det de du har betalt dina pengar till? Jag berättar inte mer. Min familj... Alltså, antingen säger du vad du vet här och nu. Eller också får du följa med till häktet och fortsätta tiga där. Alltså, vem ringer och hotar? Jag vill ha namn! Jag kan få dig utvisad idag för det här! Vem hotar? Simon, han har ju inte gjort något. Jävla idiot. Jag blir stressad när du är med. Förlåt oss, Tahir. Minou sa att du var en modig man. Jag... Nu går vi tillbaka till förläggningen. Polisen. Everything is all right. He's okay. We're sorry. Please let us pass. Okay? We're sorry. Min familj väntar nu i Tallinn.
Hon trodde att du skulle berätta om smugglarna för mig. Jag betalade för Minu också. Alla dollar jag hade på banken. Jag har sparat hela livet. Smugglarna har med sina metoder dödat en gammal man och Minus baby. Samma sak kan hända din familj om de får fortsätta att smuggla folk i usla båt. Jag flyr från krig. Tortyr. De är såna män. Du berättar... Så kommer aldrig min familj hit. Och jag skickas tillbaka. Så. Hej. Vi har lite fest. Fick ett starkt behov av att träffa. Jag behöver inte säga vad du tänker. Har ni fest varje kväll? Naturligtvis. Nej, förlåt. Jag har inte meningen med att spionera. Jag bara kände mig lite ensam. Kom in. Var är du på scenskolan? Är det dina klasskamrater? Tompa! Det här är min mamma. De här typerna ska bli skådisar, tror de. Emma gillar inte så där sliska, inställsamma typer som du, Tompa. Fixa något ätbart. Jag har redan ätit. Hej, Göran. Du vet att du alltid är välkommen hit. Vill du ha lite vin? Ja, nej. Jag kör mottryck lite. Tack. Har du några invandrare på skolan? Du har träffat någon? Nej, jag arbetar med flyktingsmuggling för tillfället. Och jag vet inte vad jag tycker längre. Ska vi släppa in hur många som helst eller ska vi bara begränsa oss till politiska flyktingar? Och vad är en politisk flykting? Nej, jag har aldrig fattat det där med gränser och nationalism. Självklart ska folk få flytta vart de vill. Ja, jo. Jag antar att du har rätt, men det finns så många problem. Och vet du vad jag tror? Att svenskarna är rasistiskt lagda. Är det någon av dina tjejer där ute? Allihop. Vill du sova över? Blir inte det lite trångt? God morgon. God morgon. Slå er ner. Vi har kommit överens om att Emma skulle följa mig. Istället så belastar hon sin före detta man genom att lägga sig i utredningsarbetet som han så väl klarar själv. Jag vill vara med om utredningen, så att annars vet inte jag vad det är för människor vi ska åtala. Jag vill träffa både dem och offren. Det är polisens sak. Vi ska vara neutrala och det kan man bara vara om man låter bli att ta ställning emotionellt. Vad fick Simon veta genom förhöret? Tyra har betalt 10 000 kronor. Dollar för sin familj och sin syster. Hela hans livsbesparingar. Och endast Mino och den lilla bebin lyckades komma med på den här resan. Resten av hans familj väntar i Estland. Om han lämnar ut namnen på dem som han har betalat till, så riskerar han att aldrig få hit dem. Jag bedömer att vi måste lämna honom i fred. Han står inför ett helt omöjligt val. Nej, där har du fel. Allvarliga brott har begåtts. Vi måste göra allt som står i vår makt för att skipa rättvisa. Men skulle Mino kunna övertala sin bror och hjälpa oss? Då skulle Taher vilja utsätta sin familj för det.
نمیفهمی چی میگم؟ Det är inte mitt fel att Minos baby died. Du kan förlora hela din familj om du låter dem komma samma väg som Mino. Du vet, de här estniska skepparna, de är totalt hänsynslösa. För dem är det bara pengar. De lämnar alltid flyktingarna långt ute till havs. Skit i fullständigt hur det går för dem. Jag ska göra allt jag kan för att hjälpa din familj. Hur? Det måste finnas något sätt att hjälpa Taher om han hjälper oss. Den som betalt smugglarna är i lagens mening brottsling, särskilt om han gjort mer än så, vilket jag tror Taher gjort. Så vårt försök att få honom att vittna leder till att han förlorar allt, också hoppet. De bor i Fittja. De vi söker, Hussein och Mohammed, de ställer gärna upp på förhör. Ja, jag är svensk medborgare och har inte gjort något. Vi har åklagare Derkerts beslut om att gripa er. Får man fråga för vad? För att i vinningssyfte har organiserat hjälpflyktingar att komma hit till Sverige. Dessutom vållande till annans död. Vi har... också åklagarens beslut om husrannsakan. Det måste vara ett misstag. Jag har flytt från mitt hemland av politiska skäl. Mitt kina är den mig gör. Jag trodde att Sverige var ett demokratiskt och rättvist land. Vill ni inte ha en kopp kaffe? Sverige är ett demokratiskt och rättvist land. Du får gärna bjuda på kaffe. Så länge det inte är turkisk kära. Det är Konsums blå. Jag har hjälpt mina landsmän som flytt undan förtryck och tortyr genom att förmedla pengar från släktingar och vänner. Det är inte olagligt. Jag har själv aldrig tagit emot några pengar för illegal transport av flyktingar. Hur förklarar du de stora summor som sätts in på ditt personkonto, över 4 miljoner kronor? Min svärfar äger Marlboro-agenturen i mitt hemland. Han planerar att emigrera och det är belagt med dödsstraff. Att föra ut företagsmedel. Och vad har han med ditt svenska personkonto att göra? Släktingar i Sverige sätter in pengar på mitt konto. Mot att deras anhöriga i mitt hemland får motsvarande belopp av min svärfar. På en av båtresorna till Gotland dog 2 människor. En gammal man och ett spädbarn. De dog på grund av umbäranden på en resa som arrangerats av er. Det är sant.
att min klient förmedlat pengar och information om den resan, men han kan inte ställas till svars för vad som har hänt ombord på båten. Det är utanför hans kontroll. Har ni inget samvete? Åklagar, aspiranten har ingen befogenhet att yttra sig. Jag har ett samvete. Det säger att ni ska åtala kaptenen. Han fick pengar för att i säkerhet föra mina landsmän till Sverige. Och han sätter ut dina landsmän i gummiflottar långt ute till havs, tungklädda mitt i vintern. Var ni överens om det också? Jag är ingen monster. Jag försöker hjälpa flyktingarna. Fråga dem. De vågar inte svara för de är rädda för repressalier. Åklagaren borde återta sin funktion i den här rättegången. Vi tar en kaffepaus på 15 minuter. Det börjar bli ont om syre och tålamod här inne. Det får man tydligen hålla i strama tyglar. Gör du bort det och åker ut. Jag ber om ursäkt. Utan ett erkännande så är vi helt beroende av Tahers vittnesmål. Vare sig du vill det eller inte. Men vill du verkligen låta de här samvetslösa gangstrarna slippa undan? Alltså, ni får aldrig en fällande dom för vållande till annans död. Båtresan hade de varit själva. Det betyder att de hade någon val. De här människorna är helt hänsynslösa. Det enda som betyder någonting för dem är antalet dollar per huvud. Eller också vill de bara hjälpa sina landsmän. Det är svårt att veta, eller hur? Tjenare domaren. Hur går det, Lena? 1-0 till Max Holt. Inga bevis som håller ännu. Vi har fått ta er och hjälpa oss. Och sen måste vi åtala honom för det. Ja, jag inser att det är ett dilemma för dig. Dig rör inte ryggen. Att han förlorar sitt livsbesparingar och sitt livsdröm. Men Emma, det var du som fick Minou att övertala honom att vittna. Ja, men hade jag förstått konsekvenserna så hade jag agerat annorlunda. Är du säker på det? Men just nu, du gör ju bara ditt jobb. Huvudförhandlingarna fortsätter med ett vittnesförhör med Taher Abdullahi som åklagaren begärt. Taher är asylsökande och rädd för repressalier. Förhöret sker därför per telefon med flyktingförläggningen i Fruängen. Asylkontoret Fruängen. Jaha, hallå. Det här är avdelning 12 på Stockholms tingsrätt. Vi har ett vittnesförhör med Taher Abdullahi klockan 16.00. Kan ni kalla honom till telefonen? Abdullahi, ett ögonblick ska jag se efter. Tack. Hallå, vad var det mer än Abdullahi? Det finns så många Abdullor. Taher, kan vi få tala med honom? Nej, det går inte alls. Han har blivit utvisad. Jaha. Ja, utvisningen verkställs av polisen idag klockan 16.30. Är ni alldeles säker på det? Taher Abdullahi, född i... Nej, det är ju... Jag är säker till honom. 16.11.1949. Han har ljugit om både sitt namn och sitt kurdiska ursprung. Sit there. Without Tahir, we cannot prove that these men are guilty. Why did you not know my brother was deported? Was he sent out because of me? I trusted in you. Yes, you did. I was told your brother was sent out because he lied. No! He didn't lie! My mother gave birth to me and my brother in Mahabad. We are Kurds. This is a bad country and you are bad people. Bishura Dinenasa. They like Bemiri. Simon ligger på Karolinska. Bilolycka. Hej Emma, det är ingen fara. Det är bara skalet som är lite tilltufsat. Älskling, ligg still.
Hej förresten. Hej. Tänk att vi ska träffas här. Ja, det är inte lustigt. Hej. Hej. Du fick precis som du ville. Ta er utvisade, inget vittnesmål. Ja, så skurkarna fick löpa då? Om de nu är skurkar. De kanske bara vill hjälpa sina landsmän som David sa. Kanske oss det fel på. Men fan, vi kommer till det här iskalla landet frivilligt. Krya på. Tack. Du har inte sett min mor? Jo, hon är tillbaka på förläggningen på Gotland. Jag följde med henne till flygbussen, så du behöver inte oroa dig. Ja, det är inte lätt. Alltså, jag känner mig ansvarig. Jag har svikit henne. Du, åklagaryrket är ett tufft yrke. Det finns sällan några enkla lösningar. Tillvaron är varken svart eller vit. Hur är det med Simon? Jo, han ska snart vara på benen, tror jag. Med alla för honom livsviktiga organ i behåll. Hans nya flickvän. Hon vakar över honom som en hök. Jag fick knappt komma in och fråga hur han mår en gång. Det svider, hör jag. Nej. Jag ska gå upp till Stefan och se vad vårt nästa mål blir. Men Emma, alla har gått hem. Lottningen av mål håller jag i. Kan inte vänta till imorgon? Jo, det kan. Jag måste nämligen gå och hälsa på någon som jag har försummat väldigt länge. Så du var hemma? Ja. Har du fått sparken igen? Nej, det här jobbet tänkte jag behålla. Men något fel måste det väl vara, eller hur? Ja, men eftersom du kommer till mig. Nej, allt är bra. Jag tänker bara be dig visa mig en sak. Det var pappa som åklagare. Emotionell. Jag kände aldrig för stor sympati för brottslingarna. Du blir säkert mycket bättre i yrket. Du som inte ens känner sympati för din egen mor. Här är det. Ursäkta dröjsmålet, pappa. Varför har du plötsligt ändrat dig? Efter 20 års förnekande av hans existens. 21 år. Jag vet. Man blir väl vidsyntare med åren. Den vidsyntheten skulle du använda på mig istället. Jag lever fortfarande. Vet du att hebreiskans satan, djävulen alltså, också betyder åklagare? Djävulen, den universella åklagaren, utan vilken klarhet i målet icke kan skapas. Vad vill du säga med det? Det får du räkna ut själv. Men det är en fascinerande tanke, inte sant?